Julmatstider och nu är vi tillbaka i verkstaden igen. Det har varit lite ledigt här så det har inte hänt något, men lite har vi lyckats med. Så vi går väl bort och ser om vi hittar farbror Johan, vad han har hittat på för skoj. Häng med vet jag. God middag Johan. God förmiddag. God förmiddag var det. Ja, men så är det. Hör du, där vi slutade sist, då höll du på och var det ljus av i julhuset va? Då hade du kapat ur en massa plåt. Och... Ja, precis. Ja. Det var över kanten av julhuset. Det har varit en liten halvmåne där. Ja. Ska vi titta på ditt urkap först eller ska vi titta vad som ska fylla urkapen? Ja, du. Nej, vi tittar på urkapen så vi vet vad vi pratar kör. Om. För här har vi ju lite... Fjädring som hänger. Ja. Och sen har vi lite innerskärm. Mm. Och vi ska bygga en innerskärm eller ett inre julhus som på något sätt trollar bort den här. För den vill vi så att säga ha i inomhusmiljö. Och sen ska stötstången komma ner genom en damask. Precis. Och så har vi lite frigång att ta hänsyn till. Ja. Både mot den och mot däcket som ligger här. Mm. Det var inte så jättemycket att spela på. Nej, då hade vi 20-25 mm på däcken. Ja. Man får inte åka så breda däck inte. Nej, 2,25 kanske 2,30. Ja. Men det funkar. Ja. Det är ingen fart med det så. Men den här är lite klurig att tillverka. Så vi satsade på att göra den i tre delar. En del som täcker in den. Mm. Som då går från rambenet. Och så hela vägen upp till dit. Och den får en liten bågform istället för en fyrkantig låda. Mm. Och så gör vi en bit som vi sätter framför. Och en som vi sätter bakom. Ja. Och du hade väl lekt lite papier-maché tänkte jag säga. Ja. Då hade du klippat och klistrat lite. Ja. Ska vi titta hur det har gått här? Ja. För här började det med... Där är bakre delen. Där är bakre delen. Ja. Och så ser en pappmall ut. Mm. Och sen övergick den till en plåtbit. Ja. Och när plåtbiten började likna något så fick den lite spår i sig. Ja. Så då blev den ju ganska trevlig. Ja. Här tycker jag. P som i passager. Ja. Ja. Och sen, ja, det här är då främre delen va? Ja. Ser också lite lustigt ut. Ja. Men den sitter, nej. Nej, den sitter så uppe i hjulet. Så sitter den? Ja. Jösses. Ja. Och den fick också bli i metall. Ja. Och här har du ritat lite tuschstreck. Berätta, vad är det här för radier och grejer då? Ja, det är när vi ska sicka den sen. Så det blir lite schyssta radier. Ja, ja, jag förstår. Så då blir det följa. Runda radier liksom. Ja. Ja, det är inte roligt med skarpa hörn. Nej. Nej. Och det här, det kör man det enkla med måttet stålskalebredd va? Ja. Då har vi lite olika bredd på stålskalor så det kan man få växla också. Ja. Och där är kompisen till den som ska bo på andra sidan. Ja. Ja. Sen såg jag här du hade någon väldigt exklusiv... En liten hylla. Ser nästan ut som en pussmun, ser du det? Ja, nästan. Skulle man kunna rita ett streck där så blir det. Oh, red lips. Och det har blivit något som står här. Ja. Ska du visa vad det där är då? Här är det till den där pappmallen du höll i också. Ja, det där är den. Det är pussmunnen. Ja. Så det är pussmunnsbotten. Precis. Och det här är kragat för här ska damasken sitta för stötstången va? Ja. Pushråden. Det stämmer. Så det här är då uppåt som håller nu. Ja. Och då har vi då julhussida och sen har vi inomhussidan får vi kalla det. Ja. Nu har vi svetsat så långt det går. Och nu ska de här bitarna då fästas fast. Är det samma sida eller? Det här är passagerarsidan. Hur det ska vara. Sen den där, den ska sitta framåt där. Ja, ja. Sen den bakre delen ska sitta där. Ja. Då var tanken att punkta de här på plats, sätta ihop de här tre delarna på plats i bil och sen ta loss det och så svetsa det löst. Ja. Ja. Precis. Coolt. Ja. Kan vi hålla upp den här på plats i bilen och se hur det ser ut? Kan vi testa? Jag har tagit med en tång här också. En tång? Klekos. Kom igen då. Har du lärt dig säga kleko? Jag säger fortfarande greko. Ja, jag säger också kleko. Ja, det blir blandat ibland. Ja, det är blandat ibland. En påse gott och blandat alltså. Ja. Och vad gillar vi kleko? De... det är underlätta livet. Ja. Det är så smidigt. Ska vi bara hitta hålet så flickan. Där. Så.
Ja, men då kanske det blir lite mer visuellt. Då ser man ju då att den där kommer underifrån. Pushrodden rätt upp med en gummidamask. Och sen ser man att hjulhuset där uppe är i stort sett färdigklippt, va? Vi har lite övermått på den här stående plåten, men bara för att vi vill ritsa den när den är fullt ut klar. Precis. Ja, det blir väl bra. Ja. Går det att se något här bakifrån? Ja, kanske. Ja, det var lite svårt. Vi ser om det kommer åt här. Ja, men där ser man hur det ska bli. Ja, där kommer en gubbe och titta. Tjena! God dagens! God dagens! Och på andra sidan samma idé då? Ja. Ja. Och den ligger också på bänken, va? Ja, just det. Ja. Ja, men då kanske man kan se härifrån hur det ser ut. Som sagt, ska vi bara klippa ner ovankant på nya plåtelsen för det julhuset. Och så svetsar vi den från julsidan och så slipar vi snyggare till det från insidan. Här, tror jag. Precis. Ja. Och här har vi då där pussmunnen möter emot, va? Ja. Den går därifrån till dit. De har inte med loda in så de är lika sida till sida och kör den digitala gradskivan och riktigt high tech där. Det ska bli rakt. Det ska bli rakt. Nej, men det här blir lite kul. Ja. Och nästa steg nu då, det är att sicka de här plåtarna antar jag. Ja. Så ser de lite roligare ut. Mm-hmm. Men om du tar och släpar fram sicken så kan vi väl se hur de blev sen när de är klara. Ja, grymt. Vi kör på den, va? Ja. Nej, du vart inte rädd, va? Nej. Vilken jävla flopp. Ja. Är det roliga timmen med farbror Robert? Va? Kan man säga. Ja. Nu börjar komma lite rad i där. Ja. Man gäller reda lite på in- och utsida och fram och bak och upp och ner och allt det där också. Ja, där. Men... Ja. Med lite hjärnsläpp så likt, eller hur? Ja. Ja, nej, men det blir bra. Ja. Där har vi Mersas radioverktyg. Ja. Är det W763-15A eller B? B tror jag. B, ja. Ja. Jo, men det syns. Det är B. Ja. Ja. Ja, men då så. Hörru, du börjar närma sig. Ja, snart är dags. Snart är dags. Spänningen är olydig. Jaha, woohoo! Snart så. Jäklar, ser koncentrerad ut. Jaha. Va? Vad är det som händer, brorsan? Nu ska vi sicka lite. Ska vi sjukskriva oss? Ja. Ja, det var kul. Ja, det var gubbrymmen, det var det. Är du vinscha på det så kör vi. Ja. Fantastic. Follow the black line. Aha. Nu kommer det spännande. Och så tog han det där. Ja, det är alltid spännande. Jobbar när man inte märker det så blir det värsta kantbollen. Liksom. Mm-hmm. Det som är coolt med de här sick och fals, det är liksom att förutom att det blir mycket snyggare och ser mer bearbetat ut på ganska liten arbetsinsats så blir det även vansinnigt mycket stabilare. Mm-hmm. Plötsligt så tillför man en massa profiler som bidrar styrka. Jag kollar elmotorn till den nya sikofalsen är fortfarande slut. Så jag börjar fundera på om vi kanske ska snå över hjulen till den här. Ja. Om de passar. Ja, precis. Det vet man aldrig. Åh, ja. Vi får make them fit. Man kan bli lite seg i armen efter ett tag. Ja, det känner jag. Ja, men man ska ju dra sån, liksom en långsam, mjuk rörelse. Då är det konstiga muskelgrupper man använder. Men jag som inte har någon muskel blir ännu värre. Med tjurskalle, det brukar räcka långt än med. Ja. Och nu gäller det att träffa mitten där igen. Ja. Så går man några millimeter igenom i nya spår där så blir det alldeles utmärkt. Så, fantastiskt. Kolla, det gick ju. Tada! Tada! Som ny. Ja. Du har gjort den själv, Johan. Ja. Grimse grejer. Ja. Vad nästa då? Ja, vi bara tar nästa. Ja. Bakre. Ja.
passagerarsida. Precis. Främre passagerarsida. Ja. Då har vi kvar två att köra där. Ja. Men nu börjar ju kunna det där, så nu är det inte så spännande längre. Eller? Nej. Det är rätt kul grej att göra. Ja. Shoot! Hur går det föran? Jo då, det går framåt. Var det ljus? Ja. Ja. Men nu sitter det något här. Ja. Vi sitter med Kleko. Så nu antar jag att det är väldigt nära att häfta ihop de där två så slipar, svetsar de lösa, va? Ja, det stämmer. Kanon. Det är ju ganska okej. Okay. Ja. Lite tråkigt med 90-graders hörna här, men det... vad ska man säga? Ja. Vi kan inte trolla, det måste finnas det. Ja. Ja. Ser stiligt ut. Ja. Jag kom på andra sidan, va? Ja, där håller jag på. Det ska vi nagga av lite på den främre plåten. Nagga lite? Ja. Så vi får fram han lite. Nagasaki? Ja. Det var en Magneticus. Ja. Ah, I see. Han ska lite framåt där uppe, va? Ja. Så den där sicken kommer med den. Precis. Just. Och den bakre är klar? Ja. Det här är ju svetsat som lösa delar innan vi går hem idag. Ja, det hoppas jag. Kanoners. Ja. Hör du, lycka till då. Tack så mycket. Var det ljus. Hör du har varit lite duktig här på morgonkvisten. Ja. Ja. Ska vi gå och se vad du har lyckats åstadkomma? Ja. Vad ska jag gå före då? Ja, ålder för skönhet. Jaha. Ja, då skulle jag gå då. Se där. Jag har satt ihop tre bitar där och tre bitar där. Ja. Så sex har blivit två. Ja. Det fick du tänka lite på, eller hur? Ja, det var inte enkelt den här. Hör du, tror du grejerna passar då? Det får vi hoppas. Ja, hoppas jag med. Men ska vi ta och kolla en snabbis? För det är dags att svetsa dit den här, va? Ja. Ja. Håll upp den här rackaren ska vi se. Vi testar. Just det svetsar ju från insidan. Det var lite smart. Ja. Ta-da-da. Nej, det här tror vi på. Nu ska vi se. Det börjar bli tajt. Ja. Se där. Då ska vi upp där. Just det, så hade vi Kleko-hållaren. Kleko. Den ja. Ja, inte Kleko. Det vet väl alla att det heter Kleko, eller hur? Jag har till och med märkt lådan med Kleko där den ligger. Jag får märka om den. Oh. Ja, men det här blir ju supersnyggt. Riktigt bra. Ja. Men den är väl egentligen då färdig för att svetsa dit, va? Ja, det är den. Eller ska vi ta lite på övernagget i ovankant? För vi hade någon centimeter över stick, va? Ja, vi kan ju rita in. Dra en tusch i det här läget då. Hämta en penna på en gång så ritar vi på den. Ska vi ha en penna? Ja, det var ju det här borta. Att det snurrigt nu? Jaha. En hel hink med pennor. Men där funkar. Det är bästa pennan. Jaha. Ja. Ja, men rita på den där så kan vi se hur mycket vi ska klippa av sen när den är lös. Men nu är den ju faktiskt i den formen den kommer hålla. Ja. Grymt, sa grisen. Så. Var det grisen som sa grymt? Ja, det måste det vara. Jag tror det. Ja, det var grisen. Ja, men det var ingen får i alla fall. Nej. Bäsa grisen. Nej, det blir fel. Ja. Hör du, spännande. Ja. Då är det bara att sätta upp den andra likadant och sen är det bara att trimma igång svetsen och köra. Ja. Coolt. Grymt. Ja, det här blir bra, ser. Ja då. Ta väl ett klipp när det sitter på platsen också. Ja. Tjingeling. Tjingeling. Det är bra. Jo då. Det går framåt. Nu har lite svetsad uppe. Ja. Det är fint så. Jo då. Kanoner. Vad har du, Johan? Ja. Hur har det gått för dig? Jag har gått framåt. Jag har gått framåt? Ja. Fast tillbaka. Ja, precis. Har du gått bakåt eller har du gått framåt? Det har varit lite svårt. Ja. Hörru, ska vi gå och titta vad du har gjort? Ja, kan vi göra. Plåtarna sitter, säger ryktet. Ja. Så även ficklampan. Det är ganska smidig den här ficklampan. Magnetfot och grejer. Funkar kanon. Och nu har vi då... Så kanske det syns. Flytta på lampan lite. Flytta på lampan. Så då. Ja. Det är svetsat och klart. Ja. Alldeles utmärkt. Det ser nästan fabriks ut tänkte jag säga. Nästan. Ja. Nej men det är funktionellt och det ser bra ut. Ja. Det är grymt. Ta med ficklampan och se om du har någon på andra sidan också. Är det så pass så är det klart där med tror jag.
Den ska vara klar. Sist du kollade var den är. Ja. Ja, titta, det är färdigt här med. Super. Ja, vad bra. Ja. Då är vi klara av den. Ja. Vad ska vi hitta på då? Ja. Jag har en idé. Vi tar lunch. Ja. Smart, va? Det låter bra. Kanon.